Det är väl kul att du kan träffa dina teammates i alla fall. Alltså, I'm dying for you! På riktigt, jag sätter inte en nosegård på någon och sätter sotsepp sen jag sätter en rakt i grackvursten alltså. Var du nosegård? Ja! Alltså vad är det där? Pretty funny. Nej, det är alltså det där är kul.